Hallå där gott folk, det var länge sedan vi satt ner och snackade lite skit så här. Nu är det dags igen att köra en svar på samma frågor 8 år senare. Eller det blir väl mer typ nu. Det blir 9. Jag gjorde en sån här video för typ 1,5 år sedan eller typ 2 år sedan. Där jag svarade på så här samma frågor 8 år senare. Och så ska vi då se om svaren är likt idag som de var förr i tiden. Vi hoppar in i allting på en gång. Så jag på min telefon här har vi då Q&A med Sampe, hashtag 5. Var du med på TV4? Den ska vi slå upp nu och kolla. Okej, så Challenge Movie frågar: var det roligt att vara med i Byttebytt? Var det roligt att vara med i Byttebytt? Jag svarar på frågan först och sen kollar vi vad jag svarar där. Det var TV4-program som gick för många år sedan. Kanske fortfarande går idag, eller så är det bara repriser som går då. Skitsamma, jag var med i Byttebytt. Och long story short, så fick min bror en doppresent, vilket var en silversked. Och vi ville få den värderad och så vidare. Så vi skrev till det där programmet Byttebytt att vi hade den här silverskeden. Och de tyckte det var jätteintressant. Och de bara, men var med i programmet. Ingen vågade ställa upp i programmet i familjen förutom jag. Så jag fick stå där. Och jag har varit 13-14 år. Det var nervöst som fan. Men samtidigt så var det väl kul. Och den här går ju på repris ibland på TV. Så ibland skickar ju folk bilder till mig. Bara, fan är det du som är med? Vad fan är det här? Står med en blå skjorta. Skitkul. Nej, det är inte så kul. Ja, men hur som helst. Det var väl kul och kul. Nej, jag skulle inte säga att det var jättekul att vara med i Byttebytt. Jag vet inte. Det var väl kanske lite roligare på den tiden. Det var väl lite mer coolt skulle jag säga. Men roligt är nog fel ord. Vi ska kolla vad jag svarar. Ja, jag var med på Byttebytt TV. Jag var där och snackade. Ja, ni som såg programmet, ni såg mig där. Och jag var där och pratade, jag var där och spelade in en hel dag, fick träffa alla så här och det var skitkul. Ja, det var faktiskt riktigt, riktigt kul. Så ja, svaret på din fråga är ja, det var riktigt kul att svara, det var roligt att vara där. Och för er som inte har sett programmet så kan jag lämna en länk i beskrivningen. Där ni kan kolla på programmet och jag är med i början också så ni kommer nog känna mig från starten. Men ja, vi hoppar över till nästa fråga. Alltså jag gillar hur jag hypar upp det som att jag har varit med typ i Robinson och vunnit hela skiten typ. Man ser ju typ i programmet hur jävla nervös jag är, jag vågar typ inte säga ett skit alltså. Det här var 2014, jag var 14 år gammal här. 10 år sedan! It's Oscar frågar, banan, päron eller äpple, vad gillar du mest? Banan, päron eller äpple, vad gillar du mest? Jag minns den här frågan alltså. Banan 1, äpple 2, päron 3. Men det beror på, alltså bara som frukt att äta, absolut. Men skulle jag säga som typ så här proteinpulver, då är ju päron etta liksom. Visst är äpple proteinpulver? Fan, aldrig hört. Okej, skitsamma. Ja, det är min rankning i alla fall. Banan, äpple, päron. Nu kollar vi vad jag svarar. Jo, det var riktigt bra fråga, men jag måste faktiskt hålla mig till bananen. För det är då äpple och banan det handlar om, för päron gillar jag inte alls. För den äter jag inte så, alltså nej. Jag är inte så stort fan av päron direkt, men... Okej. Det var ändå ganska likt svar, eller? Det var det. Filip Nilsson frågar, vad är ditt favoritmärke? Gant, Ralph Lauren eller Lacoste? Lacoste, har inte det dött ut som fan? Eller hur? Det var det va? Använder man det? Nej, det känns skitdött. Lacoste är väl helt borta i bilden direkt. Ralph Lauren eller Gant? Jag skulle nog säga Ralph Lauren. Det är, för de lever väl ändå kvar lite. Gant kanske också... Jo, de är väl kvar lite, men inte alls samma. Nej, jag skulle nog säga... Jag säger nog Raffe. Raffe vinner där. Jag har inte så mycket Lacoste-kläder. Jag har ett par skor och en tröja, tror jag. Gant och Ralph Lauren har ganska mycket av. Och jag skulle faktiskt säga Ralph Lauren där, för jag tycker det är lite finare kläder där. Bra men, där! Gant är också väldigt snyggt. Jag har typ sådana Gant-kepsar och inte så mycket tröjor och sånt där, men... Jag skulle nog säga Ralph Lauren. Samuel Hermansson frågar, vad är det pinsammaste har gjort? Den här är ju så jävla svår, för det är samma fråga som man säger. Vad är det roligaste du har varit med om i ditt liv? Vad är det pinsammaste du har gjort? Vad är det värsta du har gjort? Alltså förstår ni vad jag menar? Vad är det godaste du har ätit? Alltså det är skitsvårt. Pinsammaste jag har gjort, tänkte jag säga när jag pissade på mig i den där Lidl-butiken. Men det var ju, jag var ju så jävla ung då. Jag var ju typ 5-6 år. Så det är vad det nu var. Så det, man brydde sig typ inte. Det var inte pinsamt då. Man skrattade typ inte. Så man, det var bara, ja. Det är så jävla svårt. Jag vet ju pinsamma grejer jag har gjort, men jag vet inte vad som är värst. Jag hoppar över den här, och så kollar jag vad jag svarar där. Alltså den är jättesvår, ja, men den är verkligen svår. Jag, fan. För första, jag tycker inte mycket är pinsamt, det ska jag väl säga. Och sen, det är klart man har gjort pinsamma grejer, men jag kan ju inte komma på vad som är värst. Vi kollar vad jag svarar här. Det som jag minns, som jag tyckte var väldigt, väldigt pinsamt, det var när jag var med i julkalendern och spelade in den. Och då när vi spelade in den så flöt allting på. Allting var skitbra mitt under inspelningen. Så går jag, för jag går framför kameran då. Och så kollar jag rätt in i kameran som är just nu. Och det ska man aldrig göra liksom under så här riktigt TV4-inspelning eller någonting. Man ska aldrig kolla in i kameran. Så jag bara gick där och bara kollade rakt in i kameran.
Och de bara, man hörde dem liksom bakom och bara, det går skitbra, skitbra. Och sen bara kollar jag rakt in i kameran och de bara, bryt. Och så bara, de bara, kolla inte in i kameran. Och ja, det var så helt tyst. Och det var liksom, det var inte bara jag som var där då. Det var ju liksom typ 200 andra, kanske 60 pers runt om som också var så statister och grejer. Och jag gjorde så att hela scenen bara blev failad som var på väg att bli skitbra. Och det blev ganska stelt och pinsamt. Så där är svaret på din fråga. Okej, okay, så här. Jag kan köpa det på ett sätt. Men det var inte det pinsamma som jag varit med om. Absolut, det där var lite skämmigt. Jag kommer faktiskt ihåg när det hände sen. Vi var på Skansen och spelade en julkalender. Och jag skulle vara med i introt och springa runt. Och sen var jag med i något annat jävla avsnitt. Och så var det, det hände typ en, två gånger. Eller nej, tre kanske gånger. Att vi började spela om det där intro. För att jag av alla statister och allt det var. Kollade rätt in i kameran. Så här, när jag sprang förbi. Så här. Då sa de avbryt. Då sa de åt mig flera gånger. Du får inte kolla in i kameran. Jag bara, fan. Och det där. Det är inte samma grej, men när jag var med Fångarna på fortet förra året var det väl. Då fick vi ta om en tagning för att jag svor lite för mycket. Något sånt där. Så det var, men det är fan inte det pinsamt. Alltså nej, det är inte pinsamt någonstans. Alltså fan vad svår fråga. Och det här, jag tyckte inte det var ett bra svar. Jag har inget bättre svar typ 9 år senare. Tyvärr alltså, vi har inte det. Tack och sen 67 frågor. Hur kan du ha moppe om du är 14? What the fuck? Jag köpte ju då Kalle från Odiffats Rayo RRX moped när jag var 14. Körde runt som fan med den i området och höll på att dumma mig. Men inte på stora vägar, bara lite så här skogsväg och grejer. När jag var 14, det var mest lite för övningskör och sådär. Eller? Jag vet inte. Så du kan ju köpa moppe om du är 10, men du får inte köra med den. Ja, det är faktiskt en bra fråga det också. Jag säger att alla frågor är bra då, men de är faktiskt väldigt bra. Jo, jag har fått den här frågan väldigt mycket nu. Från min förra kund, tror jag det var. Det var min höstlovvideo. Då visade jag att jag körde moppe. Och jag vet, jag är 14 år, jag är 00. Jag har inte fyllt 15 än. Men jag köpte moppen lite tidigare nu, för att jag ska ha moppen då, när jag förlorar i mars. För jag har inte letat efter moppar då, jag tror inte någon säljer moppar då. Så jag köpte min moppe nu och jag har haft den försäkrad några månader. Och jag har liksom kört runt lite området och sådär, jag har inte kört på stora vägar. Så att jag har liksom testkört den och bara, jag måste ju bli van att växla och så vidare med crossmoppe, för det är växlar. Det är ingen automat som är skotrar, så att jag har liksom övat lite, tränat lite, jag har inte direkt kört på stora vägar. Så det är det jag har gjort. Jag är 14 och jag har moppe. Det går ju självklart. Det var ändå typ rätt likt svar som nu, helt ärligt. Väl tre saker som du skulle ta om ditt hus börjar brinna. Tre saker jag skulle ta med mig ifall huset börjar brinna. Det är nog en telefon för att kunna ta kontakt med folk och hjälp med och så vidare. Typ plånbok. Alla de här materiella grejerna kan man ändå, alltså så här, det är materiella grejer bara egentligen. Men jag tänker väl telefonen är typ det viktigaste för att kunna ta kontakt med människor. Men det är, jag vet vad, jag väljer en grej, telefon. Men man måste välja tre grejer, du säger telefon, dator och fan, jag tar med en kamera också. Så jag kan dokumentera vad fan det är som händer. Det beror på om det brinner mycket eller lite, om det brinner skitmycket då skulle jag strunta i allting. Jag kanske mobilen om det liksom behövs ens, men alltså man får ju ändå ut allting på försäkring. Men alltså, brinner det lite skulle man väl plocka med sig sin setup, eller vad skulle ni gjort liksom? Ja, för inte liksom, men vem vill inte bli av med sin setup liksom, hallå? Det är ju största jävla gamingnörden, alltså det är helt sjukt. Vem vill, ja precis, så självklart skulle jag ta med mig datorn, alla sladdar, alla USB-minnen och allting, det är skitviktigt. Nej, men jo, men skulle brinna lite skulle jag nog kanske ta med mig datorn, mobil, mig själv. Tre grejer. Tre bra grejer. Nej men hörni, det var faktiskt allt för denna Q&A. All right. Fan vad tråkig den här Q&A var. Alltså den var så jävla tråkig. Jag ska vara helt ärlig och säga det. Jag är tråkig. Och ja, jag är tråkig. Frågorna kunde också varit bättre. Men det här var, det är ju 10 år sedan, eller 9 år sedan, vad fan det är. 9 år sedan tror jag. Vi går vidare till nästa video. Den här videon är ifrån 2016. Och jag är lite galen här alltså, helt ärligt. Men vi kollar på det här blir roligt. Jul igen. Nej Edvard, nu får du bara stänga här. Alltså, har du tjej? Men jag har ingen tjej. Jag sa på den här frågan 1000 gånger. Jag kanske inte kan få någon. Vad är problemet? Nej. Vad var det här? 2016. Det var 5 år sedan. Och jag har fortfarande ingen tjej. Nej. Tror du på 100k subs 2K17? Det här är en väldigt sen. Ja, men det gör jag. Jag tror fan vi, jag nådde fan 100k subs
sommaren 2017. Så jag hoppas jag svarar ja här nu, annars blir jag arg på mig själv här. Väldigt såhär nice fråga, tack så mycket. 3.3J, vilket jävla namn. Ja, mitt mål, alltså jag har faktiskt sagt det så här typ senaste månaden. Det är så här att nå 100k subs 2017. Det är mitt mål, och jag känner att vi kan nå det om vi fortsätter växa den här takten. Jag tror det. Jag tycker vi är så här. Når vi inte 100k subs innan 2017 är slut, då raderar jag min YouTube-kanal. Allt det där svartvita och dramatiska och insomningen och slow. Ja, nu behöver inte jag radera för jag nådde det. Så det är bra. Så sprid min kanal till alla vänner, familjemedlemmar, husdjur och allting och be dem subscriba på mig så når vi det. Annars raderar jag min kanal. Ni hörde vad jag sa. När började du med YouTube? 2013. När jag började med YouTube? Ja, exakt. Det var 2013, 5 mars. Jag är rätt säker på att det var. Ja. 2013 var det. 2 mars eller var det 4 mars? 5. Vi ska kolla, 4 mars, jag är det helt till. Registrerad 4 mars 2013. 4 mars 2013 var det. Global och Krampus Fade och Dragon Lord, då är ju livet komplett på alla sätt och vis. Så Global, sen är det. Hur mycket bänkar du? Ja, jag... Den här Q&A går så jävla fort, alltså det är helt sjukt. Men jag bänkar 135, jag tog det PB för typ 2,5 år sedan. Men där sa jag 5 kilo. Så det var ju jättekul och bra seriöst svar där, Samuel. Omkrets runt din bicep. Men det här drog vi förra gången. Omkrets runt bickan. Jag mätte ju där, utan pump så har jag 45,5. Ja, och det är väl det man räknar med utan pump. Så 45,5 dock så var, det var väl några månader sedan. Men jag tror inte den har växt så jävla mycket sedan dess. Så 45,5. Och jag tror inte jag mäter den här. Alltså jag, ska vi kolla på riktigt, alltså helt seriöst vad det är. Då måste jag såhär moppande, jag vet inte vad du har, jag orkar fan inte. Jag ska göra det någon gång. Vad tycker du om norrlänningar? Norrlänningar, vad tycker du om norrlänningar? Vet du vad, norrlänningar, fan vad de bara växer och växer alltså i mina ögon. För varenda dag som går, alltså det är helt troligt. Nej, senast var ju nu när vi var uppe med, åkte med sjufärsen, Drivers billigresa när vi drog till Haparanda, vad det var. Träffade så mycket norrlänningar, de är så jävla trevliga allihopa där. Jag älskar Norrland, jag vill fan skaffa en jävla place där uppe så man kan dra lite och bara hänga. Jag gillar norrlänningar, får se vad jag svarar här. Det är jättekul. Hur länge har du gymmat? 2 år, precis nu blir det i jul. Har du storebror YouTube-kanal? Ja, subscriba inte på den. Ja, det var mitt svar det här, det var bra. Den här videon är i samarbete med Call of Duty Modern Warfare 3. Jag har fått en låda dem som det står Sampe V2 på. Och jag tänker att vi ska öppna den och kika vad som gömmer sig här i. Först och främst har vi en vattenflaska. Sen har vi då en bok också och en penna. Helping your money get from A to B. Så det är ju då att man ska skriva ner lite strategier och så vidare så att man vinner någon gång här. Det kan vara bra, det kan verkligen jag behöva. Vattenflaskan. Vi kikar vad som gömmer sig här i. Welcome to the task force, Sampe V2. You have been selected to assist those attempting to solve Makarov's riddles. Your task is to guide and help them and answer the 3 different riddles before the launch of Call of Duty Modern Warfare 3. MW3. Good luck on your mission. We are counting on you. Okej. Ja, men det här är ju hur grymt som helst. Så här ligger det till. Så gott folk, det här är ett samarbete med Call of Duty Modern Warfare 3 och PlayStation. Och det här handlar då om Ghost Your Boss. Nu kanske ni inte fattar någonting av vad jag menar. Låt mig förklara. Så i samband med den här lanseringen av nya Call of Duty Modern Warfare 3 så har då COD gjort så att folk ska kunna få en day off från sitt jobb när lanseringsdagen är för att kunna spela Call of Duty hela dagen. Men fortfarande få betalt. Och nu kanske ni undrar, hur går det här till? Vadå, ska man få sitta hemma och spela hela dagen under lanseringsdagen men fortfarande få betalt för det? Hur går det här ihop? För att kunna vinna det här så behöver du svara på några frågor. Och de här 3 frågorna finns länkat i beskrivningen. Du kan svara på frågorna själv och du kan svara på frågorna som i grupp med dina vänner. Och de här frågorna är också anslutna till PlayStation 5. Så skulle du vinna det här får du en day off från jobbet under hela lanseringsdagen och kan gibba hur mycket kod du vill. Bidraget man vinner är då 1400 kronor per person som, ja, om du vinner själv så är det du som får det, men om du gör det med dina vänner så får alla 1400 kronor vardera. Men det finns även andra priser man kan vinna också, och det är då topplagen som varit med och svarat på de här frågorna. De kan vinna PlayStation 5 eller DreamHack-biljetter, så håll utkik efter det också. Så om du tycker det låter intressant, tryck på länken i beskrivningen och se till att lösa de 3 gåtorna så kanske du kan få en day off och spela kod en hel dag under lanseringsdagen. Vad använder du för kosttillskott? Proteinpulver, det är det. Och väldigt sällan PVO, men ibland PVO, det är det enda. Och sen vitaminer, det är just det också det. Ja, men typ så här, omega 3, zinkjärn, ZMA ibland innan läggdags, ashwagandha också ibland, väldigt sällan, men det sker. Och sen tar jag greens and reds. Det är det jag tar.
Nu ska vi se vad jag svarar här. Jag tror jag svarar ingenting. Jag kör ju då kyckling. Bra skit. Alltså ser du inte här? Här sitter det så här kycklingbröst. Här på min t-shirt. Här sitter det så här en kycklingklubba liksom. Det är det jag kör. Gillar du falukorv? Alltså den här var bra fråga. Den här var jävla bra fråga. Nej, hatar falukorv. När vi käkar falukorv här i hemmet här, som vi typ inte gör så ofta, men när vi väl gör det, då säger jag alltid bara, jag äter inte det. Då får alltid mamma eller vem fan det är som gör mat, jag köper det till mig. För jag käkar inte falukorv. Det är så jävla äckligt. Det är så äckligt. Bra där, Samuel. Bra där. Vi gillar inte falukorv. Det är inte gott. Det är verkligen, nej det är inte gott. Det är bara så simpelt det. Gör en cringe dab. Är du nöjd eller? El Chili frågar, Sampe, varför är det sellout? Hashtag legay. Jag kanske inte har det så bra med pengar och så här. Det är inte schysst alltså. Nej vad sjukt, jag lyckades ju fan göra fake tårar. Vad betyder legge och var, hur, när? Vad betyder legge och var, hur, när? Alltså legge var ju ett jävla ord som, det var ju legge, Subaya, King Kong och allt vad det var. Kingen och grejer, det var så mycket såna ord. Och då var ju legge ett... Det var ju nästan startordet skulle jag säga på alla de här skumma orden. Legge betyder då legend. Och det kommer inte från mig från början. Det kommer från min polare som sa det i skolan. För många, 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 många år sedan. Och jag tyckte det lät så jävla kul. Så gick vi runt och sa legge lite fram och tillbaka. Och sen så började jag säga legge på YouTube, Twitch och överallt. Och folk gick runt och sa legge liksom. Legge vart en grej. Men det höll inte jättelänge. Det höll väl kanske 2 år typ. Men det är faktiskt folk som skriver det än idag. Så det är... Ja, vi kollar vad jag svarar här. Va? Vad betyder legge och var, hur och när? Fan snackar de? Vad fan vet du inte vad legge betyder? Legge betyder legend. Alltså wow! Hallå! Vakna upp för fan! Har du bott under en sten i hela livet eller vad? När du är äldre kommer du vilja jobba med YouTube? När du är äldre kommer du vilja jobba med YouTube? Oj! Alltså vill och vill. Det beror på vad är äldre? Alltså om vi snackar liksom 40-50 bast. Nej, jag tror faktiskt inte det. Det är... Jag har gjort det här i snart 11 år. Nu i mars då blir det 11. Jag har ingen aning, men jag tror jag... kommer absolut inte göra YouTube i all framtid. Det kommer komma en dag, det tar slut. Och jag menar när det är. Det är inte liksom om några månader eller om 1 eller 2 år tror jag inte. Det kommer nog dröja mer. Men det var väl svar på frågan. Det var väl inte vad jag vill göra bara, eller? Mitt mål i livet är att kunna liksom leva på YouTube och Twitch. Alltså det vore the dream. Så absolut, får jag möjligheten och chansen, jag kommer göra det alla dagar i veckan. Det är kul, för det gör jag ju idag. Det är, ja, roligt, roligt. Day in the life of Sampe V2, let's go! Yes, we got some... Vad fan har vi här? We got some Skippies, peanut butter. Vad fan är det som händer i den här videon? Varför står jag i köken och snackar engelska? What? We got some citronpie in here. It's very, very good. Let's taste this shit. Okej, Gyse, let's test this shit. Jag tyckte det här var god. Jag tyckte den här citronpajen var skitgod, men de andra i huset där, de hatar den här. Jag vet inte varför. Fy fan vad god! Det är så mycket ADHD på den här grabben alltså, det är helt sjukt. Jag vet inte fan vad som händer, men... Åh nej, jag kommer behöva nysa. Åh nej. Hatsha! Oh ja. Där får allt på den här Q&A. Och nej, det var svårt att hänga med i den här Q&A, för allt går så jäkla fort. Det är roligt att läsa kommentarerna. Haha, dyk från den... Minisampe som körde Minecraft till en humoristisk grabb som verkligen kan underhålla. Alltså det är grymt jobbat mannen. Keep the work up. Du är fan bäst och du får mig skratta som fan. Jag fattar, den är ändå lite halvrolig på ett sätt. Men jag cringear lite också åt den här nu idag, jag ska ärligt säga det alltså. Alright, hörni, nu går vi vidare till den sista videon. Jag tror den här är lite lugnare förhoppningsvis. Så man kanske kan hänga med lite mer i frågorna. Även om ni hör på mig, men jag är sjuk. Jag börjar doppa i fisk, jag har varit sjuk nu 4 dagar ungefär. För er som inte hänger med nu, den här videon är ifrån 2017. Så den är 6 år gammal. Landman eller Burn? Alltså what the fuck, Landman är en grill. Landman eller Burn? Landman är väl en grill och Burn är väl en dryck. Jag tror, finns ens någon av de två brandsen kvar? Jag tror typ inte det. Båda har väl gått i konkan, eller? En grill, Burn är en äcklig dricka. Båda suger k***. Alltså jag scrollar igenom kommentaren. Hur mycket plats tar Weber och Jim i ditt hjärta? Hur mycket plats tar Weber och Jim i mitt hjärta? Weber har ju försvunnit en hel jävla del. Jag ska vara ärlig och säga det. Jag har inte grillat så mycket alls det här året typ. Eller speciellt inte den här sommaren eller någonting. Det har inte blivit så mycket.
För man har far och flygit överallt och man har typ inte hunnit. Så det har blivit mycket stekpanna. Inte teflonstekpanna utan gjutjärnspanna. Men ändå, jag och Joppe har gjort så jävla mycket grejer för Weber och stått där och grillat och allting. Men vi har aldrig fått ett meddelande av dem. Vi har hört av oss men vi har aldrig fått något svar. Och vet du vad, jag börjar fan ledsna lite. Så Weber har fan inte stort plats i mitt hjärta längre. Får ni bra grillar. Men that's it. Gym har en väldigt stor del i mitt hjärta. Alltså otroligt stor del. Så den är viktig som fan alltså. Ja, det tar nästan, det fyller nästan upp hela alltså, det är helt otroligt. Nocco päron eller hallon? Jag har bara smakat päron, jag har smakat hallon kommer på. Nocco päron eller hallon? Hallon finns inte kvar längre, men jag skulle säga att päronen den vinner där. Alltså hallonen var ju en icke kolsyrad dryck som fanns back in days, som de sen tog bort för att den antagligen inte sålde så bra. Men päron finns kvar. Vi kollar vad säger. Har smakat päron, jag har smakat hallon kommer på. Den är ingen kolsyra eller? Nej fan, den är skitäcklig. Ja, där har vi den. Samma svar. Mycket protein äter om dagen. Jag försöker nu när jag inte är sjuk, när jag liksom bara galen, när jag tränar och så vidare, då försöker jag få i mig 150-200 gram protein om dagen. Jag tänker bara samtidigt, det får inte alls det. Jo, jag får det. Jag brukar snitta 10 ägg om dagen ungefär. Alltså det där är så jävla, det där var sjukt. Alltså från att jag typ så här hade gymmat typ ett år, och det tog mig typ ett år att inse att man behöver käka mat och få i sig protein och så vidare för att bygga muskler. Så fort jag insåg det, alltså jag käkade legit alltså 10-15 ägg om dagen. Jag skämtar inte, jag åt så jävla mycket ägg. Så alltså, det var synd att jag inte svarade 200 gram då. För jag sa 150-200 gs, det är ändå ganska jämnt som det är idag. Men helvete vad jag käkar ägg, det är helt sjukt. Det gör jag dock inte så mycket nu längre ibland, men ja. Eat big, get big, ät stort, bli stor. Rich Pella, 5% nutrition. Sampe, vi vet att du kör crossfit i smyg. Det gör jag fan inte! Nej, lägg av, jag gör fan inte det. Och det där var första och sista gången jag gjorde det på den här videon, okej? Okay? Vi stryker ett streck över det, tack. Varför släppte du din sandbergstol ut genom fönstret? Ångrar du det? Fett nice stream, by the way, kingen så länge. Det här är en rolig historia, för det var en livestream. Det var typ julafton eller typ nyårsafton eller någonting. Jag streamade på Twitch, jag var helt jävla tokig. Och jag, av någon jävla anledning, alltså det här var när jag bodde hemma då, och då bodde jag väldigt högt upp. Så det var säkert, jag har ingen aning, 7-8 meter upp från marken upp till mitt fönster. Och jag är live på Twitch, jag öppnar upp fönstret, tar min gamingstol och bara skickar ut den genom fönstret. Den stolen, jag gillar inte den längre. Jag svär, det är 8 meter ner. Det är 8 meter ner. 1, 2, 3. Jag släppte den. Nu kommer min morsa. Ja, nu kommer min morsa. Min morsa kommer. Den landar någonstans på marken och den går sönder. Och jag kastade ut en julgran också ut genom fönstret. Det var nog på julafton. Nej, jag vet inte varför stängde stolen. Det var en hypad stream och jag typ... den där stolen var lite paj innan. Inte jättemycket men lite, och jag kände bara typ... Jag vet inte, jag bara fick en jävla komsig idé och bara... Ej, vad roligt att slänga ut stolen. Så bara, när jag kastade ut den tänkte jag bara... Tja, ett Samuel, vad fan är det? Hur mycket... Och varför tränar du? Tränar för jag tycker det är nice, och man vill göra någon sport, känner jag. Någon typ av aktivitet vill man ändå göra. Sen om det är gym, alltså, eller om det är crossfit, hockey, fotboll, innebandy, pingis, tennis, whatever liksom. Det är egentligen skitsamma tycker jag, men jag tycker man borde göra någonting om man kan och är frisk och hel och ren och så vidare. Jag har testat olika sporter, handboll, innebandy, fotboll. Men jag fastnade mest för gymmet eftersom man själv kan välja sina tider och så vidare. Jag tycker det är kul att bygga muskler, bygga volym, bygga styrka och allt vad det är. Alltså egentligen så ofta jag kan. Så fort jag är frisk och har tid så tränar jag. Och det blir väl så här veckor där jag har tid och är frisk så är det 5-6 dagar i veckan. När jag inte har det så kan det bli ibland en gång i veckan, två gånger i veckan, tre. Alltså det är jätteolika. Men ett snitt skulle jag säga på 4-5 dagar i veckan. Just nu under sommarlovet har det inte blivit så jättemycket. Det har blivit så här, man har kört kanske 4 dagar i veckan max. Ibland har det blivit 5 dagar i veckan. Knappt det, jag har varit sjuk 2 gånger nu under lovet. Och det har bara kommit dagar man inte kan gymma. Och det dagar det har varit extremt jävla bra väder. Man känner bara, idag är jag bara hemma och njuter av vädret liksom. Eller gör något annat liksom. Och vissa dagar stänger gymmet så här fett jävla tidigt. Vissa dagar har varit stängt och så vidare. Så det är, under sommaren brukar systemet fucka lite. Det var så förra sommaren också. Men jag tror när skolan drar igång... Då drar man gymma direkt efter skolan, man kommer in i rutinerna, du vet. Det är det enda folk säger bara, ej fan, skolan börjar så fan jobbigt så här. Och då ska det komma någon positiv jävel där och säga bara, men Samuel, vad fan, det är nice, kom in i rutinerna, du vet så här.
Man bara, gubb, klockan 6 på morgonen, kanske lite minusgrader, jävligt kallt, vet, stå och frysa över bussen. Sitta i skolan och typ inte vilja leva längre. Det är jävligt nice. Vad är det största beslutet du tagit i ditt liv? Största beslutet jag någonsin har tagit i mitt liv? Okej, okay. Det är en bra fråga. Äntligen får du lite bra frågor, men det är så jävla flummiga grejer och jag svarar ju typ inte ens på någonting. Men det största beslutet jag har tagit i mitt liv, jag vet inte, så här, det blir någonstans där man har gått in med typ det största köpet man någonsin gjort. Typ jag ska göra det inte, för det är något beslut. Och det var väl, det är väl lägenhet jag köpte. Alltså, för det var jävligt mycket pengar och det är så här, okej, ska jag verkligen göra det här? Det var väldigt mycket vela fram och tillbaka. Så det ska jag väl säga var mitt största beslut. Alltså det är väl det, eller typ, alltså, när jag skulle köpa RS7 så väl är det också sånt. Fan, det var ändå ett svårt beslut också. Men om man kollar pengamässigt så är RS7 inte alls i närheten av hur mycket typ lägenheten kostar till exempel. Så det blir väl att lägenheten blir väl ett större beslut någonstans, tror jag. Så jag tror typ det är det. Alltså mitt största beslut jag har tagit i mitt liv, det måste nog varit i morse när jag gjorde frukost. Men jag tänkte, ska jag göra 4 eller 5 ägg? Jag gjorde 4. Alltså det, nej, jag är så jävla oseriös. Jag är så fucking lallig, vad är det här? Ja hörni, det har vi alla frågor. Jag tycker ändå det var ändå helt okej svar. Svaren var väl ganska okej likt, vill jag ändå säga. Det är ändå glad över. Sen var det bara att, alltså man märker ändå hur mycket jag förändrats under åren. För jag från början var en finnig, blyg gamer som aldrig gick utanför mitt hus och liksom käka chips och billig spampizza. Och självförtroendet var liksom långt ner på botten. Och jag svarade så jättekonstigt och, det, och allt vad det. Tills jag blir någon riktig ADHD-unge där när jag fyller 16 och bara säger så jävla konstiga grejer. Alltså, och bara skriker och gormar och det är så mycket skit, jag vet inte. Svarar ju knappt på frågorna. Det är ändå kul att se hur kurvan har gått liksom, hur man har förändrats och så vidare. Jag vet inte riktigt vart jag är nu. Nu kanske jag hoppas att jag har stabiliserat mig lite i alla fall. Hur som helst, gott folk, tack så fan för att du kollade på den här videon. Vill ni ha något liknande eller något sånt där, skit där vi ändå bara, vi sitter ner och vi snackar lite skit med varandra. Vi gör inte så mycket, lite åt det där poddhållet, men att det kanske kommer upp på den här kanalen också. Då kan ni skriva det i så fall. Annars, tack så fan för att ni har kollat. Vi hörs och vi ses. Peace out.